Jag heter Mats Larebäck, platschef på Folkuniversitetet. Jag ska berätta lite kort om stöd och matchning som vi jobbar med sedan 2014. Där jobbar vi med att få ut personer i arbete eller längre utbildning. Vi har ju seminarier. Vi har hjälper till och gör deras CV, personligt brev. Vi träffas, vi har personliga samtal. Och vi försöker naturligtvis med våra kontakter få ut dem i jobb så fort vi kan. Jag valde stöd och matchning för att jag var emellan två jobb och behövde verkligen hjälp med att skriva CV och sånt, för det är något som jag aldrig har gjort tidigare. Vi är oerhört stolta över att Arbetsförmedlingen gett oss 4 stjärnor, vilket är det maximala antalet man kan få. Och det får man när man får ut väldigt många i arbete eller längre utbildningar. Och det gör oss otroligt stolta här på Folkuniversitetet.